Då ska vi se vad det här blir. Vi har en potensregel som säger det att allting upphöjt till 0 är 1. Förutom då 0 upphöjt till 0 som vi inte har definierat så det håller vi oss långt bort från. Men 17 upphöjt till 0, det här, det är lika med 1. Och x upphöjt till 0, ja det är också 1. 1 delat med 1, det är 1.